Idag så fick jag hem ett paket med min personliga almanacka. Ni har säkert sett såna här andra på YouTube om ni följer andra YouTubers. Så den här videon tänkte jag då göra och visa upp almanackan. Så tänkte jag också säga mitt bästa pluggtips och även ha en liten giveaway på slutet. Men jag börjar med att visa upp almanackan då. Och jag valde att min skulle se ut så här. Jag har tagit det största måttet på min, som är en sån här liggande bild. Och jag valde faktiskt att vara lite ego, för jag tycker att man ska vara lite mer ego faktiskt. Det är alltid bra, alltså folk är för lite ego, man liksom underskattar sig själv hela tiden och bla bla bla. Så ja, man borde helt enkelt göra sin egen almanacka med sig själv på. Och då har jag alltså då en bild på mig själv på framsidan från ett modelljobb jag gjorde i Finland. På den bilden då, alltså man ser ju nästan inte att det är jag, för den, ja, den är ju ganska hård och så, men ja, jag vet inte. Andra säger att de ser att det är jag, men jag tycker att, alltså jag är väldigt olik mig själv här, men ja. Yes. Sen så skrev jag bara liksom 2015 my year på den här, för jag tyckte att, ja, det är ju 2015 jag har valt den här för, och det ska bli mitt år helt enkelt. Men jag har även valt en bild på baksidan. Och då har jag den här bilden. Och det är också för ett modelljobb som jag har gjort. Här är jag. Och det här är en visning på Kalmar Fashion Week. Där jag gick modell för såna här vintage brudklänningar. Och ja, det var Elsa Billgrens klänningar förresten. Ni vet, hon på Äntligen Hemma och sånt. Hon samlade ju på så här gamla brudklänningar. Så det var dem. Ja, vad ska jag mer säga? Jag valde en rosa sån här. Ett sånt här rosa band. För att jag tyckte det blev lite härlig kontrast. Och passade bra tillbaka till den. För tjejen bredvid mig har ju en rosa klänning på sig. Men nu tycker jag att vi öppnar den här, för det är en mycket roligare almanacka än typ så här andra almanackor jag har köpt. Vänta, jag kan visa min gamla almanacka så ska ni få se varför jag ville byta. Ja, min gamla almanacka ser då ut så här. Ja, jag var ute i sista sekunden innan skolan börjar, för jag skulle köpa en almanacka och det fanns bara jättefula. Den liksom såg ut typ så här på framsidan också, och ni ser ju, den är ganska ful. Så jag gjorde en nödlösning och skrev Lina och en smile här. Och bara tejpat på den med vanlig tejp. Så, ja. Den här är ju inte så himla fin kanske, och den är bara så här helt vanlig inuti. Men ja, jag tycker verkligen att man behöver en almanacka när man pluggar i skolan. För jag vet att man har det i mobilen och iPaden och sånt där. Men det är inte samma sak, för jag ska visa hur jag gör då när jag ska plugga, och jag kommer visa det i almanackan här snart. Men vidare till min nya då. Ska jag visa hur den ser ut inuti. Den ser ut så här. Vänta, om ni kan se. Jag ska visa lite närmare på alla sidor. Och jag valde att börja min almanacka i februari. Eftersom att det har ju redan gått nästan hela januari nu. Så man kan välja månad som sin almanacka ska börja i. Och ändå är den i ett år. Så den kommer alltså sluta efter februari nästa år. På första sidan här då. Så har vi. Då har jag valt att. Alltså här kan man ändra. Jag valde en sån här rosa med stjärnor på. Man kan ändra så sjukt mycket i den här. Så har man, kan man välja om man vill ha rader här eller vad man vill ha. Och jag har tagit rader på alla dagar med lite så här ljusrosa. Så jag har även valt att man kan lägga in här vilket väder det var. För jag typ sparar alla mina sån här. Jag tycker det är kul att kolla tillbaka. Så då kan man ju se vad det var för väder den dagen. Och så har jag en liten ruta för dagens träning. Så typ jag vet om jag har någon hoppträning eller någon annan träning inplanerad. För då kanske det blir lite lättare att man tränar också om man har skrivit upp det här.
så har jag veckans att göra-lista. Och där kan man ju skriva upp lite videos man har till YouTube eller andra saker man ska göra. Så har jag veckans idé, mål och konstverk. Och där kan man ju göra vad man vill. Och så har jag veckans middagar. Och där kan, tänkte jag, liksom, för jag bor ju inte hemma längre. Så då tänkte jag att där kan jag skriva in lite så här middagar som jag vill göra hemma helt enkelt. Så att jag kommer att gå och handla till det och så. Och här på andra sidan så ser dagarna likadant ut. Men jag har lagt in veckans kurva här. Och där kan man då skriva en kurva för humör, jobb, plugg, stress och pengarull. Så har man även lite minikalender här där man ser månaden och vad heter det, lite övriga anteckningar. Ja, så det är vad jag har på mina sådana här vanliga sidor. Sen har jag tagit lite blanka sidor här för jag gillar att klottra och sådär, så tänkte jag att det är bra att ha i kalendern. Så kan man även ta sudoku. Så då har jag valt att ta in det. Och så har man en plastficka här och lite så. Och jag tycker att den här kalendern är så sjukt mycket roligare än alla andra kalendrar som jag har haft. För man kan ju liksom välja precis själv vad man vill ha för bild. Och sådär, man behöver ju inte ha ett foto. Och de har även färdiga mallar man kan ta, men jag tycker det är kul att designa själv. Och jag vill ju som sagt vara lite mer ego, så ja. Och just det, mitt bästa pluggtips. Jag gör alltid så här att jag tar upp kalendern, så säger vi att det är ett prov till onsdagen här. Då skriver jag upp prov bla bla bla. Eller läxa bla bla bla. Men det är inte bara det jag gör, det är ju det här klassiska som alla bör skriva upp liksom. Men jag gör så här att varje dag, eller ja, nästan varje dag, så gör jag en... Eller här nere i kalendern på varje dag så skriver jag typ plugga matte, eller typ plugga matte den här sidan. Eller alltså liksom något mål jag har med skolarbete under den dagen. För då blir det lättare så att man verkligen pluggar också. För jag är en sån här människa som kan lätt skjuta upp saker till sista stunden. Men om man själv har planerat in, jag ska plugga den här sidan den här dagen, och då gjorde man inte det, så blir man liksom lite stressad över det sen nästa dag. Så alltså mitt tips är att verkligen planera in när du ska plugga också. Inte bara när grejerna är till för. Att du skriver kanske bara, den här dagen ska jag vara färdig med mitt religionsarbete eller sådär. För då blir det i alla fall att jag mycket lättare pluggar. Och sen det bästa tipset efter det är att om du skriver så här, religionarbetet, gör klart religionsarbetet till exempel. Skriver jag det här och sen så gör jag en ruta så här som jag kan checka av. För det är så himla skönt tycker jag när man har gjort någonting. Och så kan man bara checka av det om det är någonting tråkigt. För det är så himla skönt att bara just checka av det. Så det är liksom mitt bästa tips, att du kanske skriver så här, gör sida 37 i matten och så gör du en ruta efter liksom. Sen när du har gjort klart det så kan du checka av det. Ja, men det var i alla fall mitt bästa pluggtips. Jag vet att massa andra på YouTube har gjort mer pluggtips, så jag visste inte om det liksom är relevant att göra fler pluggtips, eller om ni liksom har sett tillräckligt med det. Men ni kan ju kommentera om ni vill ha fler tips inom sådana saker. Och inte bara skönhet och mode och sånt där. Men nu kommer vi till en ännu roligare del. Och det är giveaway-delen. Och en person av mina prenumeranter har alltså chansen att vinna en sån här almanacka. Det finns inte bara den här modellen, utan ni kan välja den lilla, den stora eller och designa den hur ni vill, den som vinner. Och ni kan även gå in på deras hemsida som jag länkar här nere och kolla lite, för man kan designa en egen utan att beställa den, så kan ni kolla lite om ni är sugna på det. Jag tyckte i alla fall att det var väldigt kul.
Men som jag sa så kommer en av mina prenumeranter att vinna en sån här almanacka att designa själv då. Och det ni behöver göra för att vara med är ju då att prenumerera på min kanal såklart. För det här är ju en giveaway till mina prenumeranter. Och så vill jag att ni skriver en kommentar här nere om vilket ert bästa pluggtips är. Så kommer jag välja ut en vinnare om cirka en vecka. Jag återkommer i beskrivningen vilket datum det blir. Och ni som inte har YouTube, ni kan gärna gå in på min Instagram som jag länkar här nere också och kommentera bilden som jag har lagt upp på min almanacka. Personlig almanacka har också en Instagram och jag skriver den också här nere. Så ni kan gärna kolla in den. Men annars hoppas jag att ni har en superbra dag. Så hörs och ses vi i min nästa video. Puss, hej!